Tidigare rapparen Mowgli kan ha varit drivande bakom den 15-åriga flickans misstänkta mordturné. Detta är en av polisens hypoteser enligt flera källor till SVT. Det var i mars som den 15-åriga flickan greps misstänkt för mord i både Stockholm och Malmö, och hon nekar till brott. Mowgli, som egentligen heter Mohammed Modi, kopplas till det kriminella nätverket Foxtrot som leds av Rawa Majid. Enligt uppgifter till SVT befinner sig Majid för närvarande i Iran, där han har svårt att kommunicera med sina allierade. Polisen bedömer enligt källor att Modi fungerar som Majids närmaste man och möjliga efterträdare, och att han är en av få kvarvarande personer som har mandat att beställa våldsdåd i Foxtrots namn. Modi är internationellt efterlyst och misstänks för flera grova brott. Foxtrot-toppen Mowgli har gripits. Ja, Mohammed Modi, som tidigare rappat under artistnamnet Mowgli, har pekats ut som en central spelare i det kriminella nätverket Foxtrot och har beställt flera grova våldsdåd enligt polisen. Han är internationellt efterlyst och häktad i sin utevaro i Sverige, misstänkt bland annat för att ha varit drivande i mordet på en 15-årig pojke 2023. Föreställ dig att du står på toppen av världen. Du är 22 år gammal. Din röst spelas i var och varannan bil i hela Sverige. Du har gjort låtar med landets största stjärna, Einar. Du har pengar på kontot och en framtid som glimmar av guld. För de flesta unga i Sverige är det definitionen av framgång. Du har tagit dig från betongen i Upplandsbro till de finaste studiorna i Stockholm. Du har bevisat att musiken är vägen ut. Men det finns en mörk hemlighet. En hemlighet som polisen inte ser än. En hemlighet som kommer att förvandla dig från en firad artist till en av Europas mest efterlysta brottslingar. Det är en hemlighet som gömmer sig bakom de dyra märkeskläderna, bakom de glittriga musikvideorna och bakom de lojala vännerna som alltid står vid din sida. Det här är inte en vanlig historia om gängkriminalitet. Det här är historien om Mohammed Modi, känd för miljoner fans som Mowgli. Idag är han utpekad som Rawa Majids högra hand, andre man i det fruktade Foxtrot-nätverket. Han är mannen som polisen beskriver som nummer uno. Mannen som står näst högst upp i den kriminella hierarkin, precis under den kurdiska räven. Men det som gör den här historien unik är inte bara hans fall från toppen. Det är hur han lyckades lura hela det svenska rättssystemet. Hur han satt gripen för ett brutalt mord på en 15-åring men promenerade ut som en fri man, bara för att försvinna spårlöst. Det är historien om ett rättsligt haveri som skakat om polisen i grunden. Det är historien om hur en av landets mest kända ansikten kunde fly landet mitt framför ögonen på de utredare som jagade honom. I den här videon ska vi gå igenom allt. Vi har grävt i de hemliga förundersökningsprotokollen. Vi har hittat chattloggarna, taxiresorna och de insmugglade breven från häktet. Vi ska visa hur en rappare blev en internationell maktspelare som idag styr våldet i Sverige från en lyxvilla i Tunisien. Vi ska titta på de psykologiska profilerna, de ekonomiska nätverken och de personliga valen som ledde fram till den här punkten. Men framförallt ska vi svara på frågan: vad hände egentligen den där natten i Skogås? Och varför väntade polisen för länge med att hämta honom? Vi ska visa er de exakta tiderna när han blippade in i sina safehouses. Vi ska visa er kvittorna från hans sista shoppingrunda innan flykten. Och vi ska avslöja de dolda meddelandena som han skickade från sin cell. Häng med, för sanningen om Mowgli är mörkare än någon musikvideo han någonsin spelat in. Det här är en resa genom en värld där lojalitet är dyrare än guld, men där ett enda felsteg kan kosta dig allt. Mohammed Mohaddi föddes 1998 och växte upp i Upplandsbro, en förort utanför Stockholm. Det är ett område som under de senaste åren har hamnat i rubrikerna av fel anledningar, men för Mohammed var det hemma. Det var här han lärde sig gatans lagar, men det var också här han hittade sin röst. För de flesta i skolan var han bara Mohammed, en kille med drömmar och ambitioner. Men tidigt i tonåren började han bygga en annan identitet. Han valde namnet Mowgli. Det är ett intressant val. Mowgli,
pojken från Djungelboken är karaktären som lever mellan två världar. Han tillhör varken människorna eller djuren helt och hållet. Han navigerar i en djungel där de starkaste överlever, men han längtar alltid efter något mer. För Mohammed Moddi blev detta namn en profetia. Han levde i musikens glittriga värld med strålkastarljus och autografer, men hans rötter var djupt nere i den kriminella myllan. Han var bryggan mellan de laglydiga fansen och den mörka underjorden. Tillsammans med sin barndomsvän Remon Gide, känd som 50-50, bildade han en duo som snabbt blev synonym med den nya vågen av svensk gangsterrap. De hade en kemi som var unik. De rappade om verkligheten de såg omkring sig, om pengar, bilar och konflikter. Men de var inte bara artister. Polisen skulle senare beskriva dem som Foxtrot-nätverkets musikgren. De var inte bara inspirerade av kriminalitet, de var en integrerad del av den. Det här är en viktig pusselbit för att förstå dagens kriminella landskap i Sverige. I dagens värld är musik inte bara konst, det är ett strategiskt verktyg. Det är marknadsföring för gängen. Det är ett sätt att bygga ett varumärke som lockar till sig unga, sökande killar. Det är ett sätt att visa upp rikedom och makt som ser legitim ut på ytan. Genom musiken kunde Mowgli och 50-50 rekrytera unga soldater utan att polisen ens förstod vad som hände. De sjöng om lojalitet till räven och tusentals unga lyssnare tog till sig budskapet. Vi har hittat detaljer i polisens utredningar som visar exakt hur djupt samarbetet gick. Det var inte bara så att de kände varandra, de arbetade tillsammans. Sommaren 2020 spelade de in dunderhitten Pop Smoke med Einar. Det var en låt som skulle definiera en hel sommar. Men innan låten fick släppas hände något som få kände till då. Den skickades för godkännande. Inte till ett skivbolag eller en producent, utan till Rawa Majid personligen, som då befann sig utomlands på flykt. Tänk på den makten. En av Sveriges största hits genom tiderna. En låt som spelades på radio och i nattklubbar över hela landet behövde godkännas av en internationellt efterlyst knarkbaron innan folket fick höra den. Majid hade sista ordet om texterna, om videon och om tajmingen. Han använde Mowgli som sitt ansikte utåt mot den svenska ungdomen. Men varför? Varför behövde en rappare med miljoner streams tillåtelse från en person som räven? Svaret ligger i den dolda hierarkin. Mowgli var inte bara en artist i Majids stall. Han var en investering. En mänsklig sköld och ett kommunikationsverktyg. Men som vi ska se var denna investering inte gratis. Majid krävde lojalitet och snart skulle han kräva en helt annan typ av avkastning än bara streams på Spotify. Han skulle kräva att Mowgli lämnade mikrofonen och istället tog ansvar för nätverkets mest brutala handlingar. Under 2022 hände något som förändrar allt. Mohammed Moddi är på den absoluta toppen av sin karriär. Han har över 60 miljoner spelningar totalt. Han är ekonomiskt oberoende, åtminstone på pappret. Han har allt som en ung kille från förorten drömmer om. Men plötsligt raderar han allt sitt innehåll på sociala medier. Han lägger upp en sista kryptisk post där han meddelar att han avslutar sin rapkarriär med omedelbar verkan. Fansens reaktioner var chockerade. Kommentarerna flödade över av frågor. Varför sluta nu när allt går så bra? Var han trött på musikindustrins baksidor? Hade han blivit religiös? Eller fanns det något mycket mörkare som lurade under ytan? Polisen hade sin egen teori. De såg hur Mowgli började dyka upp i allt fler utredningar. Inte som en artist, utan som en misstänkt i grova brottsmål. Sanningen var att det stora kriget hade börjat. Inom Foxtrot fanns det spänningar som höll på att slita sönder nätverket inifrån. En intern splittring mellan Rawa Majid och hans tidigare allierade, som Ismail Abdo, höll
höll på att eskalera till ett fullskaligt inbördeskrig. Samtidigt pågick en brutal maktkamp mot Dalen-nätverket om narkotikamarknaden i norra Sverige, särskilt i Sundsvall. Det handlade om miljontals kronor i vinst varje vecka och ingen var beredd att backa. Rawa Majid befann sig i ett pressat läge. Han behövde inte längre en rappare som sjöng om pengar. Han behövde en general på marken. En person som han kunde lita på till 100% när alla andra började vackla eller samarbeta med polisen. Han behövde någon som kände Stockholms gator, men som hade disciplinen att styra en organisation från skuggorna. Under slutet av 2022 och början av 2023 rensades Majids inre krets ut i en rasande takt. Vissa mördades i bakhåll. Andra hamnade i fängelse efter att polisen lyckats knäcka de krypterade tjänsterna Encrochat och Sky ECC. Hela den gamla gardet var borta. Men Mohammed Modi stod kvar. Han hade varit smartare, försiktigare. Han hade hållit en relativt låg profil i de digitala chattarna jämfört med sina kollegor, vilket gjorde honom svårfångad för polisen. Han blev snabbt upphöjd till nummer uno, Majids mest förtrogna. Han var nu ansvarig för att koordinera nätverkets operationer i Sverige. Han var mannen som gav orderna, som fördelade resurserna och som såg till att lojaliteten upprätthölls med våld om så krävdes. Han hade gått från att vara en idol för unga killar till att vara deras befälhavare i ett krig som skulle skörda dussintals liv. Men det fanns en specifik händelse som skulle besegla hans öde. En händelse som polisen kallar för den punkt där det inte fanns någon återvändo. Det handlar om en kall vinterkväll i januari, en sushi-restaurang i Skogås och ett offer som var så ungt att det skakade om hela nationen. Och vi har bevisen på hur Mowgli, mitt under planeringen av detta mord, unnade sig lyxshopping för tiotusentals kronor. Det är den 28 januari 2023. Klockan är strax efter 6 på kvällen. Inne på en sushi-restaurang i Skogås sitter en 15-årig pojke, Anthony. Han äter middag, ovetande om att han är måltavlan i en av de mest cyniska avrättningarna i svensk historia. Han är bara ett barn, men han har hamnat i korselden i ett krig som styrs av vuxna män från lyxvillor utomlands. Utanför restaurangen väntar en annan 15-åring. Han bär en pistol. Han är där för att utföra ett uppdrag åt Foxtrot-nätverket. Han har blivit lovad pengar, status och skydd. Han har blivit manipulerad till att tro att detta är hans biljett till toppen. Han är en barnsoldat i en konflikt han knappt förstår vidden av. Polisen misstänker idag att Mohammed Modi var en av hjärnorna bakom detta mord. Men det som gör den här utredningen så fascinerande och skrämmande är hur professionellt det var organiserat. Det var inte ett impulsivt dåd. Det var en logistisk operation som krävde planering, resurser och kalla nerver. Vi har grävt i de hemliga förundersökningsprotokollen och där hittade vi detaljer som aldrig tidigare berättats i detalj för allmänheten. Vi ser hur nätverket använde sig av safehouses i helt andra delar av Stockholm för att förvilla polisen. En av dessa lägenheter låg i Kista, på andra sidan staden från mordplatsen. Det visar sig att nätverket använde unga tjejer som logistikstöd, så kallade malls. De trodde att tjejerna skulle dra till sig mindre uppmärksamhet från polisen. En av dem, Olivia, blippade in i lägenheten i Kista. En lägenhet som polisen kopplar direkt till Mohammed Modi och hans inre krets. I en av polisens PM står det svart på vitt. Tid 19:28:08. Olivia kommer till Sibeliusgången 20B ensam.
Hon har med sig en marinblå sportbag och i väskan ligger ett föremål som är spetsigt samt längre, vilket får hela väskan att bli styv. Polisen är övertygad. Det var vapnet som transporterades. En ung tjej bärandes på en automatkarbin eller en pistol mitt i ett bostadsområde på väg till en avrättning. Men det mest provokativa i utredningen är kontrasten mellan det brutala våldet och den lyxiga livsstilen. Samtidigt som mordet planerades in i minsta detalj levde nätverkstopparna ett liv som liknade en musikvideo. Vi har hittat kvitton från Mall of Scandinavia, daterade samma dag som mordet eller dagarna precis innan. De handlade på Hugo Boss för 5 800 kronor, JD Sports för 6 400 kronor, Zara för nästan 1000 kronor. De rörde sig mellan lyxbutikerna och sina gömda lägenheter i taxibilar bokade i namnet Luciano. Ett alias som polisen nu med säkerhet kan koppla direkt till Mohamed Motti. Han använde namnet Luciano Sergio när han bokade resor med Taxi Stockholm och Uber. Han betalade kontant, han använde anonyma kontantkort, men han lämnade ändå spår efter sig. Han trodde att han var osårbar. Han trodde att hans kändisskap som Mowgli gav honom ett skyddande lager. Klockan 18:12 går skytten in på restaurangen. Han tvekar inte. Han avlossar flera skott mot Anthony på nära håll. 15-åringen har ingen chans. Han dör på platsen, framför ögonen på chockade gäster och personal. Det var en avrättning som var menad att höras och synas. Men varför döda just Anthony? Han var inte en av de tunga spelarna. Svaret är lika brutalt som enkelt. För att skicka ett meddelande till rivalerna i Dalen-nätverket. Inget pris var för högt för Rawa Majid och hans lojala andre man. Ingen var för ung för att offras på maktens altare. De ville visa att de kunde nå vem som helst, när som helst, var som helst. Men detta mord skulle också bli början på slutet för Mowglis frihet i Sverige. Polisen agerar med full kraft. De har haft spaning på lägenheten i Kista under en tid. De har sett taxiresorna med Luciano. De har sett de dyra kläderna bäras in. De har säkrat DNA på kvitton och blippar. Mohamed Motti grips i en dramatisk insats och häktas misstänkt för anstiftan till mordet i Skogås. Det ser ut som en total seger för rättsväsendet. En av landets tyngsta nätverksledare, en person som polisen ser som en av de mest drivande i våldsvågen, är äntligen bakom lås och bom. I häktet sitter han isolerad, utan tillgång till omvärlden. Men som vi ska se senare hindrade det honom inte från att fortsätta styra nätverket inifrån cellen. Men sen händer det som inte får hända. Utredningen börjar knaka i fogarna. Mohamed Motti sitter häktad i över ett halvår. Det är en lång tid, men för ett mordfall av den här digniteten är det inte ovanligt. Men bevisningen mot honom bygger till stor del på indicier. Polisen har taxiresorna, de har kvittorna från Mall of Scandinavia, de har vittnesuppgifter om att han fanns i lägenheten i Kista. Men de saknar det avgörande beviset, de direkta chattloggarna där han uttryckligen ger orden om att Anthony Falk ska mördas. I mars 2024 händer det otänkbara. Det som polisen idag beskriver som ett av de största rättsliga haverierna i modern tid. Utredningen når en punkt där åklagaren bedömer att bevisningen inte räcker för ett åtal som skulle hålla i domstol. Mohamed Motti tvingas släppas på fri fot. Mohamed Motti går ut från häktet som en fri man. Han vet att han fortfarande är under lupp, men han vet också att han har vunnit den här ronden mot staten. Han har suttit av tiden, han har hållit tyst i förhören och han har visat sin lojalitet mot nätverket. Han är nu en hjälte i de kriminella kretsarna. Men polisen gav inte upp. De visste att de hade rätt man. De fortsatte gräva i tystnad. De lyckades hitta nya vittnen som tidigare varit för rädda för att prata. De lyckades knäcka fler krypterade telefoner från andra medlemmar i nätverket. Och bara en månad senare, i april 2024, får de sitt stora genombrott.
De har äntligen säkrat de bevis som direkt kopplar Mowgli till anstiftan av mordet. De har nog för att låsa in honom på livstid. Men när polisen slog till mot hans kända adresser för att gripa honom på nytt var han borta. Han hade försvunnit spårlöst från jordens yta. Han hade lämnat sin lägenhet, sina bilar och sitt gamla liv bakom sig. Hur kunde han veta att de var på väg? Hade han en läcka inom polisen som tipsade honom? Eller var det bara hans kriminella instinkt som sa åt honom att lämna landet i precis rätt sekund? Det ryktas om att han fick ett meddelande bara timmar innan insatsstyrkan slog in dörren. Svaret på den frågan skulle leda polisen på en internationell jakt hela vägen till Nordafrika. Till en plats där svenska lagar inte längre gäller och där en rappare från Upplandsbro har byggt upp ett nytt imperium i skuggan av palmerna. När polisen slog till mot Mohammed Motti i april 2024 var han redan på väg. Han hade en plan B redo. Enligt uppgifter i utredningen hade han lyckats lämna landet via en av de stora flygplatserna i Europa, troligen under falskt namn. Hans flykt var lika välplanerad som morden han anklagades för. Han visste exakt vart han skulle. Destinationen, Tunisien. Det var inte en slumpmässig flyktort. Mohammed Motti har tunisiska rötter och han visste att landet erbjöd ett skydd som få andra platser i världen kunde matcha. Tunisien har snabbt blivit den nya fristaden för den svenska organiserade brottsligheten, särskilt för Foxtrot-nätverket. Det har blivit deras safe haven utanför räckhåll för svenska myndigheter. Mohammed Motti var inte ensam i Tunisien. Han hade redan en hel koloni av allierade på plats. Hans bror, Yassin Motti, och hans gamla rapkompanjon, Remon Gide, satt redan häktade i landet sedan hösten 2023. De hade gripits i en annan utredning, men deras närvaro i Tunisien gav Mohammed en färdig struktur att luta sig mot. Men det finns en avgörande skillnad mellan dem och Mohammed. Mohammed Motti misstänks ha lyckats skaffa sig tunisiskt medborgarskap i rekordfart. Hur en internationellt efterlyst person kan få medborgarskap är en fråga som svenska polisen fortfarande kliar sig i huvudet över. Det ryktas om mutor, korruption och dolda nätverk som sträcker sig djupt in i den tunisiska administrationen. För svensk polis är detta en mardröm. Tunisien lämnar nästan aldrig ut sina egna medborgare till länder utanför den arabiska världen. Särskilt inte till Sverige, som de har en komplicerad diplomatisk relation med. Det betyder att Mohammed Motti kan leva ett relativt öppet liv i Tunisien, trots att han är efterlyst för mord i Sverige. Han kan bo i lyxvillor, han kan köra dyra bilar och han kan röra sig fritt i samhället, så länge han håller sig inom landets gränser. Men han sitter inte bara och njuter av solen. Polisen misstänker att han fortfarande styr nätverket med järnhand via krypterade appar och dolda budbärare. Vi har hittat brev som smugglats ut från häktet. Brev som ger en skrämmande inblick i hans tankevärld. Han pratar om att lösa ungar, det vill säga att rekrytera barnsoldater i Sverige för att utföra nya dåd. Han pratar om hämnd, om makt och om att ta över hela den svenska narkotikamarknaden. I ett av breven skriver han: "När jag kommer ut ska jag sluta döda folk. Tror jag ska satsa mera på para, droger. Jag kommer vara ansvarig för allt på svensk mark då jag släpp." Det här är en person som inte har några planer på att ge upp. Han ser sig själv som den rättmätiga ledaren för Foxtrot. En ledare som nu står högre upp i hierarkin än någonsin tidigare. Han ser sin tid på flykt som en nödvändig paus innan han kan återvända till makten. Han är nummer uno och han tänker inte låta någon glömma det. I mars 2026 tog Europol det drastiska beslutet att sätta upp Mohammed Motti på sin lista över de mest efterlysta brottslingarna i hela Europa. Det är en tydlig signal till världen. Jakten har nått en ny global nivå. Han är inte längre bara en lokal svensk angelägenhet. Han är ett hot mot säkerheten i hela Europa. Men varför nu? Varför efter så lång tid?
Enligt poliskällor är det för att Modi har blivit allt mer aktiv den senaste tiden. Han koordinerar vapentransporter över gränserna. Han styr storskalig narkotikahandel från Sydamerika till Europa. Och han planerar nya hämndaktioner mot rivaliserande gängledare. Han har blivit för stor för att ignoreras. Han har blivit en symbol för den gränslösa kriminaliteten som hotar våra samhällen. Historien om Mohammed Modi är en modern tragedi. Det är berättelsen om en enorm talang som kastades bort för en illusion av makt och status. En ung kille som hade allt, streams, fans, pengar, men som valde mörkret. Han valde lojaliteten mot en person som Rawa Majid framför sin egen framtid och sin egen mänsklighet. Han blev en del av en maskin som maler ner unga liv, inklusive hans eget. Men i den kriminella världen finns det inga lyckliga slut. Det finns inga pensionerade gängledare som lever i fred. Det finns bara en ständig kamp för överlevnad. Idag är han den mest jagade mannen i Sverige. Han lever på flykt, ständigt tittande över axeln. För även om han känner sig trygg i Tunisien idag så vet han en sak. Fienderna glömmer aldrig. Och lojaliteten inom nätverken är känd för att vara lika flyktig som vinden i öknen. Rawa Majid själv är pressad från alla håll. Och i en värld där alla kämpar för sitt eget liv kan även den mest lojala andre man offras. Frågan är inte om Mohammed Modi kommer att hittas. Frågan är vem som hittar honom först. Blir det Europol som till slut lyckas bryta igenom den tunisiska muren? Eller blir det någon som vill ha hämnd för det som hände i Skogås? Blir det en cell i ett svenskt fängelse? Eller blir det ett öde som är betydligt mörkare? Hur kunde en av Sveriges största rappare hamna här? Är det systemets fel? Eller är det bara resultatet av en serie cyniska val gjorda av en person som trodde att han stod över lagen? Skriv din åsikt i kommentarerna. Vi läser allt och vill höra era tankar om detta fall. Är det rätt att han kan leva i frihet i Tunisien? Glöm inte att prenumerera för att inte missa nästa del i vår serie om Sveriges tyngsta kriminella nätverk. Vi kommer att fortsätta gräva i de fall som ingen annan vågar röra. Vi ses i nästa video.